Hejsan allihopa och välkomna till en ny video. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt om det var länge sedan jag gjorde en video, men jag har varit ganska sjuk och det har varit mycket i skolan, så ja. Jag hade tänkt att göra en liten så här unboxing på en Glossybox som jag fick faktiskt idag, men jag var lite ivrig så jag har redan öppnat den och tittat lite. Det första man ser när den öppnar är en sån här Glossy Mag. Det här är alltså boxen för november 2016. Så ja, jag ska läsa den här sen. Och sen får man typ något så här presentkort. Och sen var det nog mer så här värdecheckar som låg inuti boxen, men jag tänkte att det är inte det som är spännande. Så nu tar vi upp den. Och så här ser den ut. Så. Den är väldigt så här typ skimrig eller glittrig på ena sidan och sen ja, det står lite så här grejer på sidorna. Såg jag nu. Ja, men vi öppnar. Jag ber om ursäkt för ljuset, men det är kolsvart så jag har en lampa så min fokus blir inte så bra. Det första man får när man öppnar den är en sån här blankett där det står lite om alla produkter. Vi börjar med den som står först och det är Body Butter Spaced Apple från The Body Shop och den ser ut så här. Den här som jag fick är 50 ml, men originalförpackningen är 200 ml och kostar 185 kronor. Och alltså jag tycker den luktar så himla gott. Det står så här: en härlig body butter med en klassisk juldoft. Doften fångar verkligen kärnan av vintersäsongen. Aromen av nysbakad äppel värms av noter av kanel. Det är typ äpple och kaneldoft. Men jag tycker den luktar jättegott. Jag har inte riktigt hunnit testa den än, men det ska bli kul att testa. Den andra produkten som står, det är någonting jag inte kan uttala, men det är en Jumbo Eye Pencil. Den heter Bubble 07. Den ser ut så. Jag kan lägga in en bild. Men den är i alla fall jättefin. Och den luktar vanilj. Originalförpackningen är 1,07 gram och kostar 150 kronor. Och jag tror att det där är originalförpackningen. Det är en ögonpenna i skimrande khaki, grå färg. Khaki, jag vet inte hur man uttalar. Någon grå färg, men jag tyckte den är lite så här bronsig typ. En glamoröst skimmer. Tack vare sin generösa storlek på pennan går det lika bra att använda som en tuff highlighter eller ögonskugga. Sen fick jag en sån här. Det är en face scrub. Också jättekonstigt namn. Jag tänker inte ens försöka. Eller den heter La Tesore des... Nej. Jag lägger in en bild. Det står så här om produktbeskrivningen. Anti-age skrubbmask som innehåller en vulkanisk naturlig formula som ger en trollslag fångad upp föroreningar. Ja. Rodnader och avlägsnade döda hudceller. Krämen ändras från vitt till lila vid applicering och gör huden len och fräsch. Vänta, va? Kommer den här bli lila sen när man använder den? Och den luktar gott i alla fall. Ja, jag får testa sen. Ikväll kanske. Det här är originalförpackningen som är 30 ml och den kostar 290 kronor. Den fjärde grejen är ett nagellack. Det är Glam Mate. Det är ett matt nagellack.
Det är 8 ml och den kostar 29 kronor. Det står så här i produktbeskrivningen. Ett täckande matt nagellack i den perfekta nude-färgen kan användas över hela eller delar av nageln. Testa att göra en modern nail art look genom att applicera ett glansigt överlack över halva nageln. Diskret men snyggt. Ja, nu är inte jag så jätteprofessionell, men jag hade planer på att faktiskt måla naglarna idag, så varför inte testa? Det kan bli kul. Ja, nagellacket är från Glam of Sweden, om jag glömde säga det. Den sista grejen jag fick är... Ja, den här kanske ni ser till och med. Men det är en makeup brush cleanser från Hot Makeup. Det här är originalförpackningen och den kostar 89 kronor. Detta är en unik produkt som har 2 huvudfunktioner. Svampen är en rengöringsmedel som används för att rengöra sminkborstarna. Mittendelen kan fyllas med lite vatten som du kan dutta penseln i för mer intensiv makeup. Alltså jag har ju några borstar som är lite smutsiga, så varför inte? Det är väl kanske inte den roligaste, men jag tror att jag kommer säkert använda den om den är bra. Så här ser den ut inuti. Om ni vill starta en prenumeration så kan ni klicka på länken som jag lämnar nere i beskrivningen. Det var väl allt för den här videon, och jag är faktiskt väldigt nöjd över alla produkter jag fick, för jag har prenumererat så att jag har fått 2 boxar innan, men alltså jag har ju varit nöjd med typ allt jag har fått, men det är alltid en grej som man är lite såhär att man hade velat haft något annat. Men jag tror faktiskt att jag är nöjd med det mesta i den här boxen, och jag tror faktiskt jag kommer använda mig utav allt. Så det känns ju i alla fall jättebra. Men ja, jag hoppas att ni gillade videon, så glöm inte att prenumerera och gilla om ni gillade videon, för ja, om ni vill ha fler unboxing-videos på Glossybox. Men ja, jag hoppas att ni gillade videon, så ses vi sen igen. Eller snart, hoppas jag. Ni får gärna kommentera om ni har videoförslag. Hejdå!